Hey, dig it. Jag har fått mig en ny mössa och en vante. Tack morsan! Jag förstår inte varför mina händer måste vara bundet ihop. Ja, men hur ska det gå? Hur ska det gå med stackars lilla mig? Emily heter jag. Emily Helena Maria Örtgränsen. Hur kan det vara så här svårt då? Så här brukar det inte vara. Nu måste jag ta på mig min jacka och sen mina vantar. Då drar du verkligen till sin gräns. Ja, då får du inte någon mer moro. Jo. Mm. De här vantarna kan jag inte använda dem. Jag har brukt upp den sur. Har du brukt upp den? Jag har använt upp dens humor. Hur går det på matchen? 0-0 i Moskva. Men vi vet inte vart Moskva ligger eller hur, Emily? Nanja rask, men ikke rask nok. Spis en prutt där. Jag tror det var du. Det är inte mig. Filmer du rumpa med? Ja. Ah.